Hejsan! Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. Vi är nu inne i februari och idag tänkte jag att vi skulle plocka av alla tjuvskott som hängt och torkat på stammarna. Och när vi ändå håller på ska vi även flytta ner alltihop i källaren igen för en sista vila. Här har stammarna hängt i cirka 6 månader nu. Och det mesta borde vara torrt. Jag kan se att det är lite grönt fortfarande på själva stammarna. Men det sista kommer torka ur det med så småningom. Vid en närmare inspektion kan jag även se att en ganska stor del av tjuvskotten tyvärr har torkat grönt. Det beror på att tjuvskotten vuxit ut mycket senare än resten av bladen på plantan och har i och med det haft mycket mindre tid på sig att mogna. Då kurerar det dåligt och de små tjuvskotten torkar tyvärr grönt trots att de har fått torka extremt sakta. Men jag tänker faktiskt ta tillvara på tjuvskotten i alla fall trots att de är gröna. Den här lilla mängden grön tobak blir ju inte så stor när den väl blandas ut med resterande blad från 500 plantor. Så jag ställer mig skeptisk till att det ens kommer märkas. Tidigare när jag har gjort snus på min hemodlade tobak så har jag inte riktigt blivit nöjd med konsistensen. När man gör snus på endast bladen så är det lätt att konsistensen blir liksom som lera. Och det är inte alls kul. Det kanske även du som tittar känner igen dig i. Att konsistensen på hemodlad tobak är svårare att få till om man jämför med köpt tobak. Det kan man råda bot på. Genom att bland annat låta de små kvistarna från tjuvskotten gå med i snuset. Det förbättrar faktiskt konsistensen. Och om det behövs så kan man till och med ta med en del av stammen också. Det är ju snuset mer luftigt och inte så kompakt. Men tänk på att kvist och stam från tobaksplantan inte smakar som tobak. Och vad jag har hört så innehåller det heller inte något nikotin. Så det är viktigt att inte använda mer än nödvändigt så att det inte påverkar smaken. Kvist och stam ska bara användas som konsistensgivare om man känner att det behövs. Som ni ser så är det ju faktiskt en del jobb med det här. Och ska jag vara ärlig så vet jag inte riktigt om det är värt det för den lilla mängd tobak man får ut av tjuvskotten. Men nu hade jag en ledig söndag och jag kände att jag behövde ha något att göra. Men jag kunde nog lika gärna klippt av alla tjuvskotten innan vi skördade plantorna, faktiskt. Eller, om jag gått enligt regelboken så skulle jag ju såklart plockat tjuvskotten så snart de tittar fram medan plantan fortfarande växte på friland. Men det är inte alltid man hinner med allt man vill. Och ni som sett de tidigare avsnitten vet att jag slarvade en del med att underhålla plantorna i somras. Jag lovar att bättra mig till kommande odlingssäsong. Jag ska väga lådorna sen, när jag har plockat klart, så vi får en siffra på hur mycket det blev av tjuvskotten. Även här använder jag en brädbit med några vikter för att pressa ihop tobaken i lådorna. Då tar den mindre plats.
Så där, nu är stammarna placerade i katakomberna för sin sista vila. Så nästa gång vi ser de här grabbarna igen är när de blivit helt torra och ska malas ner till ett fint pulver. Här har vi då hela skörden från odlingssäsong 2025. Det här är alltså 500 plantor Virginia Brightleaf. 50 plantor per låda. 10 lådor totalt. De här 2 mindre lådorna har tjuvskotten i sig, som vi tog hand om idag. Och lyssna nu, tjuvskotten blev faktiskt totalt 3 kilo ungefär. Det var ju inte så dumt ändå. Jag trodde det skulle bli mycket mindre. Så ja, helt bortkastat var det ju inte. Sen har jag även noterat att hygrometrarna har börjat visa olika värden. Och jag vet inte om det är humidorpärlorna som har börjat torka ur eller om det är hygrometrarna som behöver kalibreras kanske. Det kan vi ju undersöka i ett annat avsnitt. Då kan jag visa hur man kalibrerar hygrometers och återaktiverar humidorpärlorna. Men det tar vi sen i ett annat avsnitt. Likt den övriga tobaken så kommer även tjuvskotten få sig en varsin strumpa med humidorpärlor. Så även de har en chans att fermentera. Ja, det var allt för idag. Och nästa gång vi ses, då tror jag faktiskt att det är dags att påbörja odlingssäsong 2026. Kul! Säsong 2025 är ju inte slut än på ett tag. Så säsong 25 och 26, de kommer gå parallellt med varandra på den här YouTube-kanalen. Och för att det ska bli mer tydligt och inte så förvirrat vilken säsong man tittar på, så kommer jag lägga upp filmerna i separata spellistor. En spellista för 2025 och en för 2026. Då blir det lätt att hänga med. Och spellistor, det är ju väldigt bra om man vill sträckkolla till exempel. Då alla avsnitt kommer i rätt ordning efter varandra automatiskt. Klicka på fliken spellistor här på kanalen så hittar ni dem. Ordning och reda. Du kan, om du vill, stötta mitt arbete genom att prenumerera på min Patreon. Länk till min Patreon hittar du i beskrivningen till det här avsnittet. Du kan även köpa frön från min odling som jag skördade i somras via Big Cartel om du vill odla samma sort som jag odlar. Länk till fröshoppen hittar du också i beskrivningen. Stort tack på förhand. Men tills dess får ni ta hand om varandra och ha det så himla bra där ute. Tills vi ses i nästa avsnitt.